Ja, jag kanske startar kameran lite tidigt. Vad gör du? Ja, vi kommer ju... Försöker vi tänka? Ja, vi försöker tinka. Hur går det? Ja, ungefär lika bra som vanligt. Det ska vara en delning här. Mm. Den här är ju vit och den här är svart. Och då börjar vi tänka på hur fan ska vi maskera i kanten. Ska vi ha kant in i kanterna, för det kommer ju komma färg in hit. Ska kanten vara vit? Ska kanten vara svart? Och då kommer vi fram till att det rimligaste vore ifall vi bara delar den kanten också. Men då gör ju det problemet att då måste vi faktiskt maskera hela den här kanten neröver som ska vara svart sen. Så nu, ja. Du är ju på gång. Ja. Håller på att bygga fender. Ja, kikbreddat. vi ska inte lacka vitt, alltså till en skarp kant så här, utan... Det är bara för att det inte ska hamna färg på onödiga ställen. Exakt. Vi försöker minimera mängden sliparbete vi kommer få imorgon, eller whatever. Men det blir väl imorgon så? Ja, imorgon eller något. Det hade varit bäst att lagt det svarta imorgon. Jag hade det, med tanke på att det ska cruisa om typ 3 dagar. Men det ser inte ut som vi håller på att göra det. Nej, det ser lite dystert ut, men alltså enligt planeringen så... Vi har ju en planering. Vi har en planering. Inte speciellt bra planering. Ja, men den finns i alla fall. På andra sidan. Jag ska tejpa där. Ja, jag vet. Jag ska. Kolla. Har du zoomat in? Ja, vänta. Ja. Okej. Okay. Kik. Men i övrigt så ser det ju ljust ut. Ja, det ser ju ganska bra ut tycker jag. Ja, förutom, ja, du sa väl att vi fick tejpa om alla rutor. Ja. Tema bygg, plastmusik, kul. Golffoliering. Ja. Gå på när du. Ja. Blir färg överallt. Du, skulle man faktiskt ha den där plasten till att skydda golven när man målar, då är... Det går en gång, det går ju hål i dem. Ja, det går inte att, det går inte ens att kolla på dem så går de inte sönder. Men det var inget bra. Det var bra. Jaha, plasten är i vägen nu. Nej, fan. Ja, men vänta då. Ja, men vänta då. Vänta här, jag hittar. Vänta då. Han får, vänta. Så han sitter bra och dubbelpressen här då. Så. Nu kommer vi ta hela jävla dagen och skruta upp det här. Ja, vi kommer vara här länge. Vet du varför med det? Det vill jag inte. Tror du att du har val? Jag vill ha ett val. Men det har du inte. Har du deciliter? Han är en liten sluring. Det här blir säkert perfekt. Fördelen med att den är tunnare är att den flyter ut bättre. Mm. Men han täcker sig med. Och rinner lättare. Ja, det är jag. Jag vet vad jag ska säga till dig när det rinner. Ja. Tommys chef har lärt han en grej, eller när man glömmer någonting eller gör fel, då kommer man fram och så konsekvensanalys frågan efter. Så du kommer få en sån av mig. Ja, som sagt, det här är ju typ viktigt, så att jag vet inte. Ja. Nu är vi ju... Nu är det körd. Ja. Men eftersom vi ska dra så, det är lika bra att använda upp färgen. Ja, det är det ju. Men det kommer ju ta... Hela kvällen. Och det är din bil, så jag vet inte vad du gnäller i. Men jag vet inte vad. Ja men lämna mig med lacken då.
Ja, ja. Nu har vi lagt vitfärgen då. Tak och dörrar. Vi maskerar av lite längre än vad behöver, så ska vi slipa av det här, för linjen ska gå från den här listen snett upp hit till den här listen. Sen blir resten svart då. Och så blir det lite dekaler. Dekals. Där är du då. Hej. Hej. Ja just det, det är din bil, det är därför du är här. Det är min bil. Undrar varför jag är här. Ja, det är bra. För jag når inte mitten av taket. Ja, det var bara därför. Ja, vad tycker du om själva resultatet då? Tänker du stå kvar på den där sidan? Jag tänker vara lite dum faktiskt, men jag kan vänta en liten stund med den. Okej, okay, ja, men jag står kvar på den där sidan, jag känner mig nöjd. Ja, ja. Jag menar, det gick ungefär som förväntat. Men sen... Det vart ju bra finish liksom, ja, faktiskt. Ja, bra vet jag inte, men det blev... Alltså, det är en helt okej garageplats. Det blev, ja, precis, det blev vad vi hade förväntat oss. Men, vad gör du? Nej, men kom inte över på den här sidan. Ja, du håller på att maskera av sig. Ja. Det är det vi gör just nu. Ja, men... Den här dörren mår ju inte så bra då. Ja, alltså... Det var så här. Va? Ja, du täcker dig i skugga där, det syns ja, inte. Ja, förlåt. Förlåt, de fick inte nog. Förlåt. Kan du komma någon närmare också? Nej, men... Ja. Vi har en nödlösning och det är att slipa ner hela dörren och lacka om den. För vi har faktiskt en halv liter färg kvar. Ja. Men... Det var så här att tydligen... Om man inte tänker till riktigt så kan man inte lägga den för tjocka grundfärgen i en för liten spruta på samma sätt som man lägger lacken. Nej, så. Men vi började, okay, vi började så här att han stod på stegen och vi la på taket. Det flöt ut jävligt bra på taket och han körde sakta och fint så här. Sen så kom vi lite längre ner, då började det luta helt plötsligt. Ja, och vad hände med lacken när du körde sakta? Då backade vi bak två steg sen efter två drag och så ser vi hela dörren bara... Den här biten här, jävlar vad jag lärde mig grejer. Ursäkta, men det är hit. Ja men kolla, det rinner härifrån. Ja, det rinner härifrån. Ja men du ser, det här är första draget här uppe, ja. Sen andra draget här och ja. Då det gick åt helvete. Ja. Så att vi ska prova. Men en dörr av en... Det är inte en hel bil. Nej, inte en hel bil. Lugnare, vi har ju... En av fyra är inte så dåligt. En av fyra dörrar, inte dåligt. Det är nog dåligt. Det är nog dåligt. Hallå? Hallå? Jaha. Maskering, omgång två. Nu har vi avmaskerat allting, uppenbarligen. Ja. Och vi har slipat allt, all grund. Inklusive stötar och extra grej, eller extra. Små grejerna som ska sitta lite här och var. Och även slipat bort kanten som blev mellan vita och grunden. För det blir som en liten, ja det går inte att visa liten. Och idag är det ju onsdag. Planen var, ja det var onsdag precis. Planen var att han skulle stå hela onsdag och vi skulle lacka på torsdag. Men du vet, jag är ivrig och Micke är inte, ja, inte, ja, han är inte svårbetalad heller så. Ja, jag vet inte. Så nu ska vi Nu ska jag hitta på något sätt att plasta in den här jävla skiten så vi inte får svart färg bra. Ja, för vi måste... Om det är svart färg på något av det här, ja. Då går jag i det. Då lägger jag mig resten av säsongen. Nej. Jo. Nej, du är så sur. Du går polera bort. Jaha, polera bort på färg som är två dagar gammal. Nej, men... Ja, du ser, du är ute efter cruisingen ändå. Det är cruising på fredag. Alltså vi kommer aldrig hinna, det händer inte. Men nu säger han, det är bara två dagar kvar. Så nu menar han alltså att han vill dit. Nej. Jo, vi måste täta alla såna här hål ner så. För annars, om vi lackar och så kommer ner där, då kan helt plötsligt börja spruta ta med fan här. Om de vill. Den har vi varit med om. Den har vi varit med den om. Den har vi lärt oss. Ja, det har vi lärt oss. Vi har lärt oss att vara misstag om lackering hela vägen. Ja. Snart blir det felfria bilar. Kanske. Kanske. Visa färdaren igen. Men, det är även typ bara färdaren. Det var lite här också, men här skulle ändå slipas så liksom det löste sig lite snabbt. Jag lärde mig rätt fort. Så det ja, var två ju... drag så lärde du dig. Två drag, sen då var det lätt lärd då. Jo. Vad sa vi om... Fan vad bra det här blir, sa jag. Ja, det ser ju smidigt ut. Typ, här är en plast, en sopsäck. Här är en, här är en. Då det här är tre olika, tror jag. Och så är det på baka. Oj. Men snart har du lack. Mm-hmm. Bara tork.
Vänta, vad sa, när sa du senast? Ja, inga tider. Vi ska man ska klart. Ses, vad var det? Klockan 6. Ja. Ja, oroa dig inte då. Ja, så ses klockan 6. Svart bil. Ja, faktiskt. Jävelsvart. Den svarta var mycket bättre än den vita. Nu har vi lackat, men vi har ju den här skarven här som vi är lite oroliga över. Gick? Ingen fara. Nej, kolla. Perfekt. Nu ska vi försöka dra bort den tejpen här medan det är typ halvblött så att det finns... Och bara lägga upp och kanske bara tejpa fast den så. Ja. Så att vi har någon typ av... Vi måste finpa den här tejpen. Eller i alla fall plast. Det är någon typ av linje. Perfekt. Fast den här tejpen borde vara fin. Ja, oh, ja, precis. Bara lägga den på den där. Han lever. Ja, perfekt. Det går bra. Hej där. Det går bra. Det går bra. Det går bra. Det går bra. Det här blir bra. Jag vet inte varför jag gör det sakta. Det känns bara bättre. Ja, men det känns säkrare. Jag vet inte, det kommer att gå fel. Akta där så han inte lossnar och flyger lacken liksom. Ja! En rand! En rand som är helt okej. Okay. Ja, faktiskt. Nu är den här också delad så du får ingen hjärtinfarkt. Nej. Om jag vill då. Varför alltid, varför jag gör det här sketchy grejen? Ja, jag vet inte. Ska vi byta? Nej, det är kul. När det går åt helvete, då går det åt helvete. Ordentligt. Fortfarande ditt fel, du som inte kan lacka. Okej. Okay. Åh, vad bra. Ja, men vi kommer tillbaka imorgon och gör någon nytta kanske. Vi måste. Ja, det vi måste. Vi ska avmaskera, byta fälgar. Ja. Förhoppningsvis, när vi har gjort sånt så kanske färgen har bakat till sig ute i solen så pass att vi vågar... Vi kan ju bära ut stötan. Ja, men det vi bara bär ut det och lägg det där ute. Och så kanske montera lite lykter och tillbaka lite andra saker. Tillbaka inredningen men kanske. Men inga polis. Nej, inga potatisgrejer just nu. Bara sätta ihop bilen, se vad vi har. Vi stod och avmaskerade tror jag senast. Jo. Nej. Jo, gjorde du? Kolla, wow! Det ser säkert kanon ut på kameran. Vad här är det? Ja. Nej, den här sidan, men det är ju den här sidan som är viktigast. Den det är inte att ta en sida. Ja. Nej. Så, det är ett par dagar efter lack. Eller snarare, mer typ en vecka efter lack, men whatever. Resultatet överlag. På kameran ser det säkert svinbra ut överallt. För jag vet hur det här brukar funka. Han är lite dammig och skit just nu för han har stått ett tag. Men den här sidan är faktiskt helt okej. Okay. Det är väl typ
typ vad man förväntar sig av en garagelack. Samma sak med stötfångarna, bagaget och huven, helt okej. Okay. Den här sidan är lite mer skeptisk dock. Där. Nice. Som du säger så var vi kanske lite överambitiös med hur vi la första dragarna med färger. Som sagt, man lärde sig ju fort sen, så resten är ju okej. Okay, men just den här dörren specifikt är inte okej. Okay. Så det jag ska prova göra är att våtslipa den här dörren. Många av er kommer förmodligen på en gång säga att det bara går mycket fortare och bara lacka om man. Förmodligen rätt. Men jag har aldrig våtslipat någonting förut. Så det här är väl typ så bra objekt som möjligt att prova på. För att fucka upp det. Då måste jag lacka om hela dörren ändå. Så att. Kollade på några YouTube-videos. Såg inte så avancerat ut. Mest tidskrävande. Så jag provar väl på någon rinning här. Och se hur. Ifall jag ens tänker orka. Annars så bara slänga fram slipmaskinen. Och bara slipa ner den här dörren och jobba. Jävlar vad vi har slipat nu. Men ni såg ju dörren innan. Och sen tar vi en titt nu. Han är ju matt nu för den är inte polerad än. Men den är slipad. Kik. Det var inte så svårt. Det var bara drygt. Helt enkelt var det inte ens så drygt. Det var bara. Jag menar jag har suttit in några timmar. Och jag har gjort typ hela dörren. Så att. Men jag är 100% övertygad. Att om man faktiskt skulle våtslipa alla paneler riktigt. Skulle det här bli kung sen, men tänker jag göra det? Nej. Kanske någon gång. Inte i år. Ja, det är väl något lite ställe kvar. Ska putsa på. Och sen då måste jag ragga upp en polermaskin så jag kan polera. Och sen är det klart. Det är nu dagen efter. Vi har gett upp slipning och övergått till polering. Vi har till och med övergett polering vid det här laget. Med tanke på hur det såg ut från början så är jag faktiskt ganska nöjd. Nu vet jag inte hur mycket det syns på kameran, för allting ser bra ut på kameran. Men jag gjorde ju lite, jag visade ju dörren tidigare. Där är dörren nu. Det syns lite grann fortfarande, inte perfekt. Men ni vet ju hur det är. Är det bättre än vad det var, då är det godkänt. Plus att det ska sitta dekaler och skit här också, så att. Nu är det väl i princip att sätta tillbaka det sista. Frontbågen saknas som du ser. Ska hänga dit den. Rampen, väldigt viktig. Och så vet du, dekalerna på alla polisdekalerna. Fortfarande dykt upp. Jag tror de borde dyka upp idag faktiskt. Jag ska gå och kolla på slådan sen. Men det behöver jag också hjälp för att kunna måtta in och hålla i grejer och så vidare. Så att. Så vi lämnar det just nu, men vi kan ju sätta dit frontbågen i alla fall, så det ser lite bättre ut här.